Hälsa då. Kom fram. Jag kan äta lite gräs och lite nervöst samtidigt. Vad farlig också. Hej Luna. Men gå fram då. Gå fram. Ät det är lite läskigt. Åh. Ska vi gå in? Luna! Luna! Nej! Luna! Axel, är det kul? Var är hästarna då? Är de farliga? Ska jag om då? Kom då! Hej, kom! Ja, du är så duktig! Nu går vi! Varsågod! Spring!